Jag tror att det kommer att innebära att Nyköpings kommun får en stark partner för att utveckla flygplatsområdet. Skavsta tillväxt är viktig för Nyköping och för hela Sörmland och vår region. Och nu får vi en stark partner att fortsätta jobba tillsammans för Skavstas utveckling. Kommer planerna för Skavsta från kommunens del, kommer det att påverkas av det här ägarbytet? Inte mer kanske på så sätt att det är klart att vi kommer att sätta oss ner Nyköpings kommun tillsammans med Arlanda stad och titta på våra utvecklingsplaner och vad vi vill göra här ute. Vi har ju kommit rätt långt med det arbetet, det finns ett planprogram ute nu. Så det gäller ju helt enkelt prata ihop oss så att vi tillsammans kan jobba stenhårt och snabbt framåt för områdets utveckling.